Nästa, så skulle vi titta på vad ska skrivas i rutan för att uttrycken ska bli jämna kvadrater. Kom ihåg att kvadreringsregeln gör så här, a plus b, parentes upphöjt till 2, är lika med a upphöjt till 2, är därmed 2ab, är därmed b upphöjt till 2. Så den här 16 egentligen är 4 multiplicerat med 4 eller 4 upphöjt till 2. Så om jag har 4 där och jag har x där, så min a är ju x, min b är lika med 4. Så i rutan där ska vara 2 multiplicerat med x, a och sen b. Så det ska stå här 8x i rutan. Det ska stå 8x. Vi tar samma princip här. Här är det 3 upphöjt till 2 och här är x upphöjt till 2 som ni ser redan. Så där är det 2 multiplicerat med x multiplicerat med det här är a och sen 3. Så har vi 6x där, inte a. 6x där. Okej, okay, här är ju. Då har vi i den här måste vi ha 2 multiplicerat med a som är x. Och så har vi ju redan 2x där. Den som är kvar är 8. Multiplicerat med 8 så får vi 16x. Det betyder att min b är 8. Så b upphöjt till 2 måste vara 64. Så den skulle stå rutan här där är 64.